testar jag nu min 31 plattors generator med 10% kaliumhydroxid i vattnet istället för 20% som tidigare. Och som vi kan se och höra så bubblar det frenetiskt och bra. Den ger en bra gasproduktion som vi kan även se här uppe. Som synes och som höres här. Nu ska vi se hur många ampere av amperemetern. Hur många ampere har vi nu här? Nu har vi 28 ampere här istället för som tidigare 34 ampere vid en inblandning av 20% kaliumhydroxid. Det har alltså blivit bättre nu och den går något kallare.